Källarbarn som går utåt och så pratar upp en tvååring. Och så går man ner, tar man ordet och går in och stänger dörren. Thank you.
Jag tänkte att jag gärna dra in. Thank you.
flyttar vi den över igen. Ja. Jag har varit riktigt lat idag. Jag har köpt den med sådana där som de äter hela tiden. Det gör på 5 No.
Thank you.
Okay.